Då har jag att vi ska räkna differensen mellan två stycken tal Vi har ett tvåsiffrigt tal och ett annat tvåsiffrigt tal där siffrorna bytt plats Till exempel om jag har talet 91 så byter jag plats på 9 och ettan så jag får talet 19 och så räknar jag 91 minus 19 och får differensen 72. Välj några tvåsiffriga tal och gör motsvarande beräkning. Vad har differenserna gemensamt? Det blir inga produkter. Så jag tycker man har valt fel ord här. Så differenserna, vad är gemensamt för de här? Så vi kan ju börja med någonting så här. Eh, vi tar 87 minus 78. Vad blir det här för någonting? Och så sen så kan vi använda miniräknare här för att göra det här att gå lite fortare. Annars tar det så lång tid om jag ska räkna ut det här manuellt. Men 87 minus 78, det blir ju 9. Natten är sen så jag kan ju kontrollera också, men det blir 9. Sen kan vi ta talet 73 minus 37. Vad blir det? 73 minus 37. Det blir 36. Så där och så sen så tar vi vad ska vi ta? 60 eller vad tar vi? 65 minus 56. Det där blir också 9. Vi kan ta. 41 minus 14. Det blir så tråkigt det där. Det blir också 36. Vi tar 42 minus 24. 42 minus 24. Vad blir det? Jo, det blir 18. Och om ni ser här. På de här differenserna som jag får. Så 72 det är delbart med 9. 9 är delbart med 9. 36 är delbart med 9. Och 18 är delbart med 9. Så de här differenserna då. De är alla tal som innehåller en 9 Så de finns i 9:s multiplikationstabell. Så svar här. Differenserna går att hitta i nians multiplicationstabell. multiplikationstabell. Sådär. De är alla delbara. Eller de här resultaten. De är ju delbara med nio. Okej. Okay. Då kör vi med nästa uppgift.